Nu börjar jakten på Sveriges nästa toppmodell. Jävla ganska snygg och... Du måste också ha någonting i skallen. Ja. Hon känns inte som en modell. Det finns ingen som går som mig. Det är väldigt svår nos. Hon ser ut som en kvinnlig Zlatan liksom. Jag kan vara ännu kaxigare än så här liksom. Kolla på mig, hallå. Tycker det är fult som fan. Jag bryr mig inte alls om jag sårar någon till exempel. Det kommer bli fight i huset. Men om någon smäller mig så smäller jag tillbaka utan tvekan. Toppmodell Sverige, premiär ikväll 20.00 på TV3. Toppmodell Sverige i samarbete med Maybelline New York.